Ja, Paul, varför Patrik Haginge? Vi känner väl att Lance kommer att försvinna förr eller senare och då behöver vi ha honom på högerbackspositionen. Och fördel med Patrik är ju att han också kan spela mittback. Och vi vill ju ha någon som kan vikariera mittbacksposition också. Så att det passar jättebra egentligen. Det är möjligt också att Sölve försvinner här, så att vi vet inte riktigt. Så att vi vill ha ett tredje alternativ som mittback och sen en kille som kan kliva in som högerback per idag. Men han kan även spela andra positioner också, jag har förstått det hela rätt. Ja då, han kan också spela lite mer offensivt på mittfältet. Tidigare var han ju mittfältare, så att, men i första hand så är han nog hämtat tid som högerback. Men en omskolad mittfältare från Örebro som ska spela högerback, då tänker man Niklas Rask. Finns det några likheter? Ja, det finns det kanske, just i det här lugnet i spelet och att man inte förivrar sig så mycket. Och sen också den offensiva kraften och lusten att gå på offensiva redar och så vidare. Så att en del likheter finns det, men ganska många olikheter också. När man pratar nyförvärv så pratas det alltid att man tittar efter karaktärer. Vad fastnar man för hos Patrik? Patrik är ju, och de signaler vi har fått också, det är att han är väldigt ödmjuk. Går in för uppgiften på ett väldigt bra sätt. Väldigt noga med att köta om sig själv och se till att han lever som en idrottsman 24/7, som vi pratar väldigt mycket om. Och sen, ja, man kan bara titta på statistiken. Det är inte många allsvenska matcher han missar de två senaste säsongerna.